Klart för start, lopp 1, V4-1. Och vi har en blå stolpe, vilket innebär 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Vi har här invändigt Eagle in the Sky. Utifrån kommer 4 Secret Celebration och pressar där bakom som tredje invändigt 2 Octavius Harvester. Fram där utvändigt ser vi med 6 Caitlin Way Scott. Galopperar Eagle in the Sky invändigt. Där bakom följer nu som tredje 5 Castle Rasha samtidigt som Caitlin Way Scott pressar och tar över. Leder då för nummer 4 Secret Celebration. Där bakom följer som tredje 5 Castle Rasha. Vi har längre ner i innerspår 2 Octavius Harvester. Diskvalificerad nummer 1, och Eagle in the Skies, Daniel Öjersten. Där finns också i innerspår nummer 3 Tortellini. Först i andra spår en bit ner 7 Normal Capture. Vi har där också skritt där fram. Ledare gör 6 Caitlin Way Scott. Där bakom följer Secret Celebration. Vi har i tredje invändet Castle Rasha. Där finns Tortellini. Vi har där också Armida FB. Strax passering 1000 meter. Vi kommer dit. Caitlin Way Scott leder. Öppnar varvet där på 18,0. 12,8. Första 5. Där nu har de med 1500 meter till mål. Leder gör Caitlin Way Scott i rygg på ledaren Secret Celebration. Vi har utvändigt ledare Normal Capture. Tredje invändigt har vi med 5 Castle Rasha. Där finns Tortellini, Armida FB. Invändigt där finns också Octavius Harvester. Avslutare gör 8 Crescent. Vi har nu strax avverkat 1500 meter. Där framme har vi med Caitlin Way Scott. Kommer upp till 1500-ringen med en passering på 18,3. När vi nu ska ut på slutrundan så har vi Caitlin Way Scott, Normal Capture, Secret Celebration, Tortellini, Caser, Rasha, Armida, FB, invändigt Octavius Harvester, Crescent, är gänget som nu går ut på slutrundan 900 meter hem. Med Caitlin Way Scott där framme. Vi har i rygg på ledaren Secret Celebration. Inga rörelser ifrån kön. Tredje invändigt Caser Rasha. Andra utvändigt Tortellini. Där bakom också Armida FB. Octavius Harvester Crescent. När vi nu strax har avverkat 2000 meter. Då har vi kommit upp till passeringen 18,1. Snabbt fram i spåren Tortellini. Tar sig snabbt fram upp utvändigt ledande Caitlin Way Scott. Vi har invändigt där Secret Celebration. Letar febrilt efter spitsbredutrymme. Invändigt Caser Rasha. Armida FB kommer där också i spåren. Octavius Harvester provar långt ner i vida spår. När vi nu är i mitten av slutsvängen så har vi längst fram Caitlin Way Scott. Det var galopp för Secret Celebration. Tortellini följer där bakom. Vi har Castle Rasha, Armida FB in mot upploppet. Caitlin Way Scott länsar undan där framme. Skaffar sig några längder till de övriga. Vi har hundringen kvar till mål. Med nummer 6 Caitlin Way Scott vinner enkelt för 5 och 3. Ja, och fortsättning från i onsdagskväll med framgångar för Robert Berge och Rickard Skoglund i Sörken. Grattis! Stort tack! Ja, berätta lite om intrycket på den här mannen. Ja, jättefin häst. Hon spänstig och snabb och stark och bra inställning. Hon hade hela paketet. Hon tog ledningen direkt och sen kunde hon lugna ner sig och fick köra så sakta som jag själv ville. Och sen är jag väl så till henne och ökade och flög hon iväg sista 300. Ja, det fanns ju ingen som var i närheten. Det känns väl skönt att sitta så. Ja, vi hade ju en bra häst i rygg där, så att det var ju tacksamt att den försökte ta sig ut där. Då kunde jag köra som jag ville genom kurvan där, så att det var väldigt lätt. Ja, tack, Rickard. Stort tack.